Howdy, partner! Howdy! Nu är det dags för dagens tävling. Nu kör vi duell. Yes, duell. Tävlingen går ut på att du ska eliminera motståndarens ballonger först med hjälp av häftpistolen. Om en ballong nuddar marken är ballongen död och ur spel. Duellerna går till kille mot kille, tjej mot tjej. Och sedan en final. Vinnaren i finalen tar hem allt och koras till Prismas cowboy. Nu kör vi. Jonathan Johansson. Linus Hallgren. Paulina Lundell. Och Filippa Johansson. Ni har nu 30 sekunder på er att göra ert val och lämna lappen i burken på scenen. Tiden börjar nu. Tre.